Det vore jobbigt. Det låter ju som att det går av igen. Det gör den ju om du hoppar. Det där var ju lite roligt, det tycker jag. Ja, lite kul. Oj. Oj, du. Det här låter inte bara. Vad våt det blev. Jag blir glad. Jag är tom, bitch. Aj! Det var riktigt smuts. Det var riktigt smuts. Du ramlade också bort. Jag gjorde inget. Jag fick knät på stenen. Och så fick jag armbågen på stenen också. Få se. Filma den. Vi var så badass. Vi var så coola. Här är mitt berg. Du är bara så himla galen, Mattias. Åh, vad gör jag? Du är bara så himla galen. Vi kan nog se oss. Du är glad. Du är bara så himla galen. Det här är igel. Jag satt den så jävla hårt för. Åh. Den hörs ju fast nej. Vad fan är det som heter fastna? Inte döda i. Där kan man slå sig lite. Jag vill gå här och se hur långt jag kommer in i där. Jo, men gör det. Jag hade inte tänkt här. Snälla, gör det. Du får en matchbook. Lyssna. Fint det låter. Vad fint. Jag gillar till Asien för långt. Vi hjälper ju att köra världen ren. Det ska inte vara is nu eller? Springa allt man kan ha allt det där. Det är jättetunga saker. Jag vill typ hämta min lilla syster och det henne jag. Har du en lilla syster? Ja, jag är jättefint. Ska man hoppa ifrån? Mm. Då är jag då. Ja, testa. Aj. Det var ju bandet jättehårt. Oh, det är ingen bra. Jag kan tänka mig att det är ungefär lika tjockt som det är där. Mm, så. Ja. Det är nog ingen bra lösning. Mm. Varför har jag ett motorfordon? Ja, vad tror du? Har du någon gång varit utomhus här omkring och inte hört ett motorfordon? Nej. Nej, just det. Ja. Just det. Mm. Jag vill inte gå egentligen. Jag fryser på min högra skinka. Det gör du. Det gör jag. Nej. Ah, du är så galen. Det var jättetjockt. Det var inte roligt alls. Men här borta är det mindre tjockt. Är det sant? Det är inte Asko här. Är det då? Hoppa, hoppa. Ui. Okej, nu räcker. Nu ska jag se på.